Det bästa med spiltarna som partner och ägare är ju naturligtvis långsiktigheten. För att spiltan i det att de är långsiktiga gör att man kan jobba på produkterna och tjänsten som man säljer. Och inte hela tiden ha den pressen utan ha det förtroende från ägare att det här blir bra på ett långsiktigt sätt. Det var de har bidragit, kanske för mig som företagare, är det att jag inte alltid är så väldigt strukturerad. Och för det första att jag blir egentligen tvingad in i en struktur har varit väldigt hälsosamt för mig. Men utöver det så är det naturligtvis att få perspektiv. Det vill säga att man har en massa idéer hela tiden, man funderar på nya affärer, funderar på hur man ska gå vidare. Men att man får det bollplanket och har den dialogen med någon annan också så att man inte alltid är ensam. Det roligaste med Spiltan som partner är ju naturligtvis människorna. Jag menar, det här är människor som kanske har en entreprenöriell bakgrund. Människor som bryr sig om företagaren och dessutom lyssnar på företagaren. Det vill säga att ett väldigt vänskapligt sätt att hantera den relationen.